Tjenare, tjenare, Sweduken här. Ni som missade förra avsnittet, om någon gjorde det, så håller jag på att experimentera hela tiden mina kombos. Jag har den här nu på hela mig, vilket är väldigt lätt. Och det är bara dong, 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 så hela jag mig. Den här har jag som power och bygga upp S-pressen på. Och då är det liksom dung, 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 dung. Så att vi får hoppas att de två, den där nedersta, den fungerar inget okay. Bra. Välkommen tillbaka förresten, till Remember Me, det är jag som är Swedak. Ljus, jag har inte den. Jaha, det är min sån här. Tut, vad är... Ska jag... Jag vet inte riktigt vad... Jaha, jag ska få de här att... gå ihop här, ja. Nej. Nej. Så, då kommer den där, där, där. Och sen upp där, ja. Och sen den. Där tycker jag att den är rätt. Den tycker jag är rätt. Vänta, det ska stå locking bar, ja. Men det står locking bar på den, men den är ju fel. Nej, nu tycker jag att den ser rätt ut, för nu går de ett... Ja, okej, ja. Nu går de ett stegen. Men vadå, ska vi ner och typ... Så, vilken tur hon gör sådant själv. Ja, jag släpp där, det är inte så långt ner. Men då ska det gå och klättra upp här nu då, om jag har gjort rätt. Så. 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 Åh, vad det känns skönt när det glider på. Det kan tolkas som någonting väldigt snuskigt här, men så var icke fallet. Ja, över på andra sidan. Kan du hoppa därifrån? Så duktig flicka. Du är ingen polis, va? Hoppas jag inte. Nej, då blir jag ledsen i ögat. Inga hemligheter här. Där ligger sådana mikromat och sådant absolut överallt. De kan ju inte klaga på att det saknas mat med tanke på... Hur mycket det finns överallt. Jag vill inte titta ner här, säger jag och tittar ner. Varför vill du... Nej, du... Nej. Så ja. Ibland är vinklarna lite så här. Man vet inte riktigt vad hon vill exakt. Det ser ut som att vi ska dit till höger. Oj, här blåser det. Måste jag vänta? Eller det är bara att köra? Det är bara att köra. Jesus. Alltså vad är det för ställe? Varför går du tillbaka där? Vad är det för ställen vi har hittat här? Hoppa. Jag vet inte vilken så ska jag sikta. Efterhand, alltså kameran ändrar vinklar så ska man hoppa åt olika håll och så. Så, är det blod? Nej, det var graffiti. Ja, hopp. Oj, den är på tid. Jag måste snabbt över, annars så blir jag slicead. Slicead och dicead! Det vill jag inte vara! Oh! Det är en annan trevlig ginger. Är det jag själv? Breaking news. Är det... Nej, det är någon annan ginger. Eller så har hon bara kammat hårt. Closed. Det brinner. Dit kan vi inte gå. Ja, där är en trappa här ju. Men vänta förresten, innan vi går ner där. Ibland brukar det vara danger 840. Jag gillar verkligen det här. Jag vill, alltså, varför slog jag inte Google Eye? Det hade varit så jäkla underbart. Här. Jag visste väl det skulle vara något sånt här. Brain, storblå. Där har vi den. Ja, men... Du måste ju vara... Du måste ju vara... Alltså precis... Det är den. Det är denna. Där uppe! Men hur kommer jag upp dit då? Hur kommer jag upp dit? Den är ju, ligger ju där. Det måste vara något sätt att... ta sig dit på. Delivered room. Kan jag få han att hämta den till mig? Jag vet inte. Jag hittar jag klättrar upp i alla fall så länge. Så. 2 av 5. Vad gjorde... Ja! Ner, ner, ner. Snabbt. Snabbt, snabbt, gumman. Medan den här har... Var är jag? Jag är vilsen. Medan han öppnade till oss där. Tack så mycket. Vad snällt av dig, drönaren. Är det dags att slåss igen? Alltså ibland vill jag slippa slåss
Ja, öppet område här ska vi slåss. Ibland vill jag slippa det bara för liksom få ta del av storyn mer. Okej, okay, den... Okej! Okay. Vad gör du så för? Det var rätt dumt, va? Åh, oh, det är en som lever! Det är han ju! Vår polare! Bara helt står och vaktar sin bar, typ. Behöver du hjälp med de här? Så. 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 Jag försöker fundera på att slänga in en... Vänta, jag har en sån nu. Ska jag slösa den här? Ja, det gör vi. Så, bara för att visa vilken badass vi är. Jag funderar, jag kom på. Jag vill nog slänga in en hela grej i den andra kombon. Nej, säg det så snabbt och bara kör den andra. Nej. Det blir en massa fighting. Fighting igen. Japp. Yep. Nej, jag som slösade min son. Vad ska du? Coolt. Då ska vi se. Vem börjar vi? Börja med han. Så måste vi hålla koll här. Jag hinner inte göra hela kombosarna för att de anfaller innan. Nej, sorry. Ah, nu måste jag hela mig, så då bara gör jag denna. Se. Perfekt, perfekt. Det skämtet gjorde du nyss. Tack. Ja, men det är lugnt. Jag tror att jag har hittat kombo som passar mig. Ja? Vad ska vi göra? Det här låter kul. Junk bolt. Dags att lära oss något nytt. Junkbolt spam. Åh, oh, det är den spammer upgrade. Strikes very hard and destroys structural weaknesses in equipment or buildings. Left shift to target and... Okej, okay, så vi skjuter med höger istället helt enkelt. Typ så. Vilka kablar? Där. Ah! Så. Ja, ja, men jag måste... Åh. Oh. Jesus. Jesus, Jesus. Hinner jag göra den här mitt i? Ja, och så snabbt, snabbt iväg. Vänta, vänta, jag har en sån. Jag har en sådan. Så, nu borde jag kunna... spöa rätt bra här en liten stund. Som hastigast. Kom igen. Ser dig. Bara jag inte hoppar utanför kanten här. Nej, men så... Varför dör de inte? Så ja. Jaha, jag spöade många på en gång. Jag har en ny nyckel! Woho! Ta den direkt, det fick jag inte. För det är någon sån här... Kutsin! Säger han. Uh-oh. Jaha, hans bar. Jag förstår inte varför han stannar kvar. Stick around, help me fix up my place. No can do. Bigger fish to fry. Fish like Johnny Green Tea. How's a boy to compete with a wet tunnel leading into leaper infested darkness, huh? Ja, jag vill verkligen inte gå ner där. Jag vill verkligen inte. You be careful, Neelan. It's a storm brewing, sweetheart. Mm. You don't let it swallow you up. Ska du bli kvar där så... Du är stor, du borde kunna slås. Okej, okay, vad har vi låst upp för någonting? Jag fick en nyckel så jag kan välja vad jag ska låsa upp. Så frågan är alltid typ, vad kan jag tänka som mest nytta av? Detta är vanlig fighting. Så att vanlig slå med handen kan jag låsa upp. Jag tror jag tar en sådan för att jag har ingen sådan. Eller jag har bara en sådan menar jag. Och den är ju... Ja. Nej, det är ingenting jag har användning för men jag kan låsa upp den i alla fall. Så, då ska vi se. Jag är nere i...
Är det rotna? Och här har vi så vi kan hela oss. Om det behövs, behövs inte, för att jag är så jäkla cool nu. Nu börjar jag få koll på sakerna här. Oh, vad mörkt. Har vi ingen ficklampa i våra grejer? Find Johnny Green Thief. Det är råttor. Ja, vem är du? Yeah. Shit seems to be the word of the day. Okay, okay, good. I gotta get going. I think I've been made. Remember you soon. Är det här jag letar efter? Jag vill kolla här. Ah, jag kan inte kolla rakt upp. Typiskt. Så, är det någonting ni har gömt här? Nej. Det är idealst. Åh, nej, det var en sån som sprang förbi. Vi ska inte dit. Så att de bor typ här nere. Lite robotdelar. Dit kan vi inte gå. Alltså hon bara går in. Jag hade inte klarat detta. Det stinker. Okej, vad har vi här? Någonting blått till höger. Och tre robotar. Det var inga sådana här, va? Någonting blått till höger och tre robotar. Som står upp. Jag hoppas det inte är någonting vi har gått förbi bara. Här! Okej. Där är den. Jag hoppas att du... 4 av 5. Jag hoppas att du blir rädd för mig. För att jag vill inte bråka med någon här nere. I det här äckliga vattnet. Hopp! Okej, ska vi upp eller vi ska bara släppa ner? Danger, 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 massa. Åh, nej. Vänta, ska vi biohazard? Jag får alltså inte ramla utanför. Men det gör ju dem. Så. Du. Jag kan inte göra någonting här. Ja, men så sluta. Så. Nej, var den inte död? Hur kan du tåla så mycket stryk? Jag har väl lagt in en massa på den. Så, ner i vattnet. Åh, vad tillfredsställande det var. Så. Ja, visst, jag hade en helare i där också. Alltså, hur lite skada har jag på den? Kombon, där har jag 155 i skada. Men jag har ändå skada. Och sen har jag en S-pressen i slutet. Och sen har jag fördubbling på S-pressen. Jag vet inte, jag tycker det känns som att jag gör för lite skada. Den är hela... Ja. Nej, men det får gå. Det får gå! Jag tycker jag dör ju inte just nu, så... Danger, biohazard... Ja, det är jättebra att ni... Fuck. Säger till, för att jag vill absolut inte råka ramla ner där. Kan jag komma över här? Det kan jag, ja. Och skutt! Och dropp. Okej, där har vi en weakness. Då ska vi se shift. Boing! Och inte ramla ner. Tvätta av oss den där äckliga stanken. Det känns jätteskönt, Jag är glad att det regnar. För att så som det luktade där nere, så vill jag inte ha mina trosor. Men Svedak, har du trosor? Ja, men titta. Vad tror ni hon har på sig? Va? Gubbkalsonger, eller? Det hade varit snällt om vi kunde få komma upp där. Behöver jag hela mig? Jag tror inte det där var något speciellt. Oh, det är en massa robotansikten. Kult. Så, Mr. Johnny Green Thief, kan du bo här någonstans? Här har vi någon slags subway eller tåg. Känns ju faktiskt som ett ställe sådana här kan tänka sig att flytta till. Men have pain-grejen, det betyder att det är idioter som är här, sådana där hjärndöda. Okej? Okay. Är det han? Det måste vara han. Japp. Vad har han för tidningar? Secret in the secret. Varför heter han Green Thief? Okej, han verkar inte frisk. Okej, han är inte frisk.
Är det någon... Another injection. Vad hände? Nej! Vad hände? Nej, slösade jag den? Bara för att jag trodde att det var mega fight. Nu åker tåget i alla fall. Okej. Okay. Då ska vi se här. Då är det shift och så öppnar vi. Men de... Nej, jag tänkte precis säga det. Nu kommer de. Han slår på någon. Jag ser ingenting. Kameravinklar. Så, kameravinklar. Så. Jesus. Ja, men det här går bra nu. Wow, wow, wow. Men vänta, satte jag någonting på den där? Den understa. Vad är det jag har satt på den? Det är hela mig. Men vad är det jag har gjort innan då? Har jag råkat göra den? Jag vet inte. Ja, ja. Vilket håll ska vi ditåt? Oh, i dubbel bemärkelse. Så. Jag ska prova denna nu. Så. Nej! Jag kan ju aldrig lära mig... Okej, okay, så gör jag den, ja. Åh, nej! Nu hade jag ju velat ta... Wow! Okej, okay, vad hände? Nej! Jag klarar nog inte det. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra... Alltså de dör ju för tusan inte. Jag tar den här. Så. Skit i att det är en sådan. Så. Processing. Please wait. Nu. Ja, men det var här inne var det jag dog. Men alltså, vad är det jag ska göra? Jaha, jag ska... Så. Nu är jag med. Nej, stopp. Ah, jag måste ju lyssna hela tiden också. Nej. Nej, där är ingen sån. Nej. Så. Åh. Oh. Okej, jag har en sån. Jag måste göra mig av med dem. Nej, kom inte nu. Så, nu. Vad kan vi göra? Steel memory, självklart. Åh, det tänkte jag inte på att vi kan göra. Fanns det något kvar? För att han verkar ju skadad. Åh, vad jag var inne i spelet där. Åh, vad jag var med ännu mer. Jag är inte så pigg idag, märker jag. Men det gör ingenting. För att jag är glad. Det är bara för att jag glömmer att dricka energidricka. Okej, okay, fire! Kraschar vi hela tåget? Det kändes väl som något ganska dumt att göra, va? Gjorde det inte det? Sådana här pain. Opp. Se dig. Jag tror egentligen man ska lägga mer tid på att hitta sådana faktiskt. Det känns som att det är smart. Men vi har stulit hans minne. Behöver jag hela mig? Jep. För att jag blev förvirrad på mina skills här. För att jag försökte göra annat också. Här satt. Ja, det var en robot. Probably a new mutation form. Maybe an evolved species of leaper. It was like a bubbling sea of rage and suffering. Get out of the metro. There's all kinds of things lurking down there. Okej, get out of the subway. Det ska ju väl jag. När vi då springer och känner mig så glad. Jag hittar en stege
och klättrar för den och hoppar rakt på Sven. Det ska vara gött att hoppa. Åh nej, det är ett sånt ställe. Det är ju såna som vi såg i första avsnittet. Whoops, där var ju kanske ett litet skutt. Jag hade känt mig fruktansvärt instängd här. Jag hade inte varit så kaxig som hon är. Hade jag inte. Jag hade tyckt det här var... Åh nej! Snälla säg att du inte lever. Men vänta, varför kan vi gå in hit? Är här någon hemlighet? Nej. Det var en mus jag hörde, tror jag. Eller så var det någon som sa... Och då säger jag din sexistiska sak. Okej, den... Var det någon som sa die bredvid mig? Jag har precis varit i någon slags bossfight, snälla. Åh, nej. Nej. Oj. Jag ser. Så. Hopp. Jag måste få ner han. Ja, men jag kan ju inte göra... Alltså, om du står... och avbryter mina skills hela tiden, så är det inte så jäkla mycket jag kan göra, eller hur? Men nu blir du urladdad i alla fall. Och jag kör den. Så. Adjö. Så. Bye Billy. Bye Billy. Det är från Gremlins 1 om du undrar. Bye Billy. Så okej, vi fortsätter ner där. Åh, det är ju en äcklig mossa på allting. Families once lived here. The government had them forcibly removed to construct San Michel Dam and secure the fortress of La Bastille. Vad är det på golvet där, marken? Det känns som att det har varit ett jäkligt mysigt område en gång. Vad är det här? Jo, remembrance. Ja, Johnny Green Thief saken. Okej. Okay. Han. You heard that, right? Jeez, calm down. This is our last rotation, and they're flushing the slums. Okay? Okej, poliser, medan han stod här och smög. Känns som att någonting... Det känns som att man ska, eller vill, upp där, på något sätt. Johnny, var är du? Okej, Johnny, let's see how you did it. Åh, det är ett minfält. Det är miner här. Okej, ditåt. Nu då. Så. Det där var mindre kul. Vänta, en röd bro bortom och sedan något långt snöre. Det är inte något ställe jag missade nu då. För det hade varit jäkligt irriterande. Nej, där är minor. Okej, kom ihåg det stället. Nej, vänta, var är den förresten? Var är den? Är den? Ja, är den. Den är framför de här husen. Det ska vara så, och så lite medeltida där framme. Och sen röd bro och någon röd reklamskylt. Ja, får hålla koll. Så. Men vänta. Kunde man komma upp där också? Nej. Vänta, där är... Där är den röda bron. Men vad hjälper det mig? Kan vi inte hoppa någon annanstans? Så är det skitsamma. Tydligen. Miserable souls. I'll move far away when they built the new La Bastille. Så. Jag kommer nog att missa den där, för att jag hittar liksom inget. Nej, där är en sån. Kan vi hoppa tillbaka? Kan vi skjuta den därifrån? Tusan, där sitter en sån på taket där. Och sen är det var det sånt här långskutt. Så vi kan inte skuta tillbaka. Nu lät min telefon. Jag hoppas det inte var viktigt. Upp. Up and away! Så. Var ska vi? Oj, ska vi droppa? Oh, det här känns farligt. Oh. Det höll. Nej. Men jag missade en sån där äcklig skata på taket där i alla fall innan. Okej, okay, stort öppet område. Well done, Ellen. Another 97 falls and you'll be there.
Jag måste avsluta avsnittet här. Jag måste kolla telefon. Jag väntar på varor idag också nämligen. Där står någonting. Det har varit spännande att se. Så att, det här måste ju varit ett riktigt minnesmärke ju. Tror jag. Det här borde finnas i Frankrike. Om det är någon som kan vad det finns. Vet ni vad? Det var väl egentligen allt från mig då, säger jag. Ta ett lugnt, ta ett hårdrock, dela gärna mina klipp så hjälper ni mig jättemycket. Jag blir så glad! Och adjöken.